Nu står jag här med Johan Åkerberg från Måltid som också hjälper till med Scan i år och har jobbat med dem ett tag sedan innan. Vad gör du här idag? Idag gör vi en massa roliga tacos faktiskt. Eftersom det är 30-årsjubileum så tänkte jag att ge dem något svenskt här idag och något gott. Och tacos är ju det som är en storsäljare i Sverige. Så vi gör lite hotade, roligare varianter av tacos faktiskt. Kan du berätta lite mer om dig och ditt företag? Johan. Jag har ett företag som heter Måltid. Vi är ett konsultföretag. Vi jobbar med allt från att skriva recept till att göra utbildningar, till att utveckla produkter och koncept runt om i måltidsbranschen. Allt från dagligvaruhandeln till grossistled till restaurangsidan och hotell. Vad är det för samarbete du har med Scan nu då? Scan har vi jobbat i 1,5 år ungefär. Vi började med rapskrisen faktiskt när den var ny. Och varit involverad i den och tittat på styckdetaljer, tillagningssätt och framförallt pusha och promota på restaurangsidan först och sen även på konsumentsidan. Vad betyder årets kock för dig? En otroligt stor härlig fest framförallt för hela branschen och alla sköna kockar och servitörer som är här. Men även också ett sätt att förmedla mat, god mat och vad som händer i trender och nyheter och allt sånt där som pågår i branschen. Du blir inte sugen på att vara med och delta? Nej, faktiskt inte. Jag är ganska nöjd här och gör andra goda saker och bjuda folket här faktiskt. Hur är stämningen här idag då? För någon som inte är här, beskriv. På supertopp faktiskt. Det är hur mycket folk som helst. Folk dricker, äter och mår bra. Och nu är väl klockan runt 12 och rätterna ska vi börja presentera. Så det är verkligen på topp. Har du fått se tävlingen åt det? Inte mycket. Man sneglar lite upp mot skärmen där då och då och ser vad som händer. Men det är mest att serva och se till att folk är lyckliga och får något i munnen. Tack så mycket, hoppas du ska ha en trevlig dag. Tack så mycket själv. Hej.